Oh, Marcus. vad ska vi göra för någonting? Jag ska lura min flickvän. Du kan berätta hela historien. Hela historien? Historien är att hon ska åka bort över jul och nyår till Qatar, Doha. Och vi kommer inte se varandra förrän sent i januari, för att jag ska åka till Thailand. Men nu är det så att hon inte vet att jag ska mellanlanda i Doha, Qatar, och fira nyår där med mina två bästa kompisar. Så det kommer bli jävligt roligt. Jag är lite nervös. Och jag ska snart ringa henne, för hon ska snart åka till Qatar faktiskt. Så vi får se hur det går. Jag är nervös alltså. Jag är så jävla nervös. Hej älskling. Hello. Hur är läget? Tack. Hej. Hej. Vad sa du? Men vad fan gör du? Antiklimax. När åker du ner? 28? Nej, 29. 29? Mm. Oj, vilken dålig dag. Vilken tid? Typ kvällen tror jag. Så vi kommer på sen på morgonen på nästa dag eller någonstans. Shit, jävlar, jag kommer sakna dig, Lana. Vad sa du? Jag kommer sakna dig. Jag kommer också sakna dig. Vilken jävla tid att jag ska stå på? Shit vad du var... Shit vad blöder du var där. Blöder? Det var whatever. Men vänta lite, men det är för att jag håller på med passkontroll. Vänta. Hon bryr sig inte om mig. Va? Copy? Yes, I will. Love you. Love you too. Much. Where are you? I love you much. Tjena. Läget? Hur är läget med det? Hur är läget med det, Alex? Ja, det är fett bra. Hur är läget med det, Erik? Det är bra. Vad ska vi göra? Ska vi ta oss till någonstans på denna jord? Vänster på det. Vi ska åka iväg på en resa med två jävligt bra grabbar. Det är en vinst i sig. Men nu ska jag fan vinna en riktig vinst, tycker jag. Är det här en större vinst än att åka med oss? Det beror på. Det får mycket bli alltså. En miljon, hur mycket är vi värda? En miljon är... En miljon mer värd än vår vänskap. Börjar. Ja, men nästan i alla fall. I alla fall din. Vi kommer, men vi kommer inte till Thailand. Vi ska till Thailand.
också. Okej, fast det är skitvarmt på riktigt alltså. Killen på telefonen bara, är det Marcus? Jag bara, jag tänkte också, sa han Mr. Marcus? Mr. Marcus. Jag vill alla tar upp. Hej. Hej. Ja, vad är det för du satt dig med? Hallå. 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 Men alltså, kan någon förklara allting från typ början till... Jag fick reda på när jag fick reda på det här. Jag fick reda på 3 månader. It's all over us, like I always was, like I always was. The clear is blue, but it's not enough. It's not enough, not enough. Just another time I'm caught inside every open eye, holding on tightly to the sides, never quite learning why. You'll meet me, you'll meet me. Till ett förhoppningsvis ett rooftop som har en nyårsfest. Det ska bli jävligt kul. De har något slags event. Det är många event här i närheten. Jag hoppas att det här är det bästa.